Hej, välkomna till Lego Harry Potter Collection! I förra avsnitt så gjorde vi en massa grejer. Vi lärde oss hur man gjorde polyjuice-elixir. Och vi lärde oss även hur man duellerade, eller ja, hur man använde Expelliarmus då. Så här typ, boom. Det gör väl inte så jättemycket på de här eller det här är inte fiender liksom, så det gör väl inte så mycket. Men ja, det var typ det vi gjorde egentligen. Och så fick vi reda på att Harry kunde ormspråket, vilket är lite märkligt. Men ja, idag så ska vi se om vi kan göra ett polyjuice-elixir då, fast med Crab och Goyle. För vi vill gärna komma in till Slytherins uppehållsrum för att reda på om det är Malfoy som är Slytherins arvtagare, eller ja, han som öppnat hemligheternas kammare då. Så ja, vi ska helt enkelt bara göra ett polyjuice-elixir. Men ja, först så måste vi ju ta oss till Crab och Goyle som ska vara här någonstans. Vi ska se om vi kan hitta någonting här. Jag tror att om man använder den här och gör typ så här på alla de här röda grejerna. Det är 8 stycken liksom. Då kommer vi få någonting roligt. Så det kan vi ta och göra. Nu råkar jag köra över Hermione där. Men så får det bli. Då hoppar vi över de sista här då. En, vad kommer jag nu? Där ja, 2. Och så den sista, boom. 8 av 8, vi fick en liten peng typ. Det var ju bra. Men yes, vi kan göra så där. Får vi lite vatten, då kan vi använda den här, eller vad ska vi göra med den? Jag vet inte riktigt. Det här är ju en propp, kan man inte typ suga upp vattnet? Nej, det kanske inte funkar så. Vi kan väl göra så där i alla fall. Då täpper vi för det där, men då är det ju där uppe. Fast det kanske inte gör så mycket för sig. Ännu mer vatten. Mhm. Och vi har ett lock också. Vad gör vi med den? Vi sätter den där. Oh! Vänta lite nu, vad gör vi med den här? Vi ska bara suga upp vattnet kanske. Oj, nu kommer en cutscene. Ja, så kan det gå. Då ska vi se, nu har vi 2 kakor här då. Så vi vill ju liksom lura Crab och Goyle här. Så att vi kan plocka ett hårstrå från dem typ. Få deras DNA eller vad man ska säga. Så ja, vi ger dem några förtrollade kakor. Som de glufsar i sig då. Och så svimmar de av eller någonting. När de går in på toan kanske för att kräkas eller någonting, jag vet inte. Vi fick dem i alla fall. Men denna saken fortsätter. Undrar vad som händer när den har jobbat klart. Det verkar som att vattnet fylls på där, just det. Mm, då har vi en full vattentank här, men vad ska vi med den till? Oh, det vattnar här. Det är ju bra kanske. Men jag vet inte om det finns så mycket här för sig, men oj, whoops. Kan man inte typ, vänta, jag vill gärna hoppa upp här. Är jag fast nu? Nej, det är jag inte. Trevligt. Kom igen nu Harry, nu kör vi. Sådär, perfekt. Kan man göra så? Ja, det kan man. Då får man lite vatten. Ah, nice. Det var ju bra med pengar här. Yes, men vi gör så här i alla fall. Här är ett till rum, det är väl damernas då, men ja, Crab och Goyle gick in hit, så vi går väl också in hit då. Då ska vi se nu. Nu tror jag vi går in i en bana här, tror jag, va? Ja, The Girl, eller vad heter den? Crab and Goyle heter den. Ja, då ska vi se då. Här var det mycket gegga eller någonting. Påminner lite om Lego Batman, för där finns en liknande grön vätska liksom, eller så här. Men ja, vad är detta för någonting? Det är en liten borste som vi kunde... Jaha, vi får den här saken, nice. Jag tror vi ska ha den här, precis. Då sätter vi på den, så. Vad gör denna nu då? Den, oh shit. Den typ sprängs där uppe. Eller kommer ut en massa vatten. Till vilken nytta vet jag dock inte. Åh, vi får ett köttspär av någon anledning. Det var märkligt. Den behöver vi för att göra det här elixiret då. Så det är bra. Men där bak har vi en gubbe. Men vi kan inte ta den tyvärr. För vi kan inte riktigt spränga de här sakerna. Dock så kan vi ju göra det här. Få lite pengar från handfaten här. Sådär ja, perfekt. Very nice, many money. Very good, many profit. Så att säga. Ja, ska vi se, lite mer pengar, gött. Kan man inte suga upp de här gröna fläckarna på något sätt? Det känns som att det borde gå. Vi ska se. Ja, ännu mer pengar, gött. Då går vi bort hit nu då. Hur ska vi göra här egentligen? Det känns ju som att det är något vi måste göra här. Typ där uppe kanske. Vad gör den? Ah, den lyfter upp de här. Det är ju väldigt bra. Då kan vi hoppa över här. Oh shit, det här var läskigt lite. Och så trycker vi ner den. Perfekt. Då
Ja, då kommer ju den lyftas upp, va? Eller den sprängs bara. Ja. Vad får vi då? Vi får någonting till... Okej, det vattnas där åt i blomman. Perfekt. Vad får vi från blomman? Vi får lite delar som vi kan bygga någonting med, men jag vet inte riktigt vad. Det kommer bra luft där typ, eller lite air condition liksom, eller vad man ska säga. Så att luften blir bra. Då kan vi få ett äpple här, det var ju precis det vi behövde faktiskt, så det är ju suveränt. Då lägger vi ner den här, så. Och så plockar vi lite hår från de här då, båda två. Vi kombinerar dem, det blir jättebra. Det blir väl någon konstig mutation, men det spelar ingen roll. Så där. Och så dricker vi då. Så ska vi se om vi kan bli dem liksom. Wow, vad händer egentligen? Oj. Oho, kolla liksom, nu är vi ju dem typ. Oj då. Hermione blev inte så bra, men det var inte så bra. Jag tror Hermione hittar något hårstrå på någon Slytherin-elev någon gång och så typ tog hon det då för detta. Men så var det egentligen ett hårstrå från en katt helt enkelt på klänna på den Slytherin-eleven. Så det blev lite fail, men jag och Ron får väl lösa det här då. Vi kan ju slänga ner de här fiskarna. Kan även göra sådär om vi vill, men det är väl ganska onödigt. Oj, där var det lite dumt. Det var ju inte alls bra. En till fisk, så. Vad får vi då? Ingenting, eller? Jag vet inte. Där händer någonting. Är det det vi får? Titta hörni. Ja, det var bra. Då får vi en Hufflepuff-grej där. Då ska vi få lite pengar också om vi vill det. Det var ju bra. Men vad är det vi ska göra här egentligen då? Vi kan ju sätta på radion. Oh yeah. Nu dansar de här tror jag. Eller? Jag tror det. Vi kan även göra så här tror jag. Lumos. Gött. Då har vi en kista här då. Och vad är det i den här kistan? Det är... lite legobitar. Och då kan vi förmodligen göra någonting av denna saken då. Vi ska se vad det blir. Ja, jag vet inte vad det där ska vara riktigt. Och wow! Okej, det kom en orm. Det var en flöjt eller någonting tror jag va? Jag tror det var det. Som fick upp ormarna då. Ska vi bara skjuta dem egentligen? Kom igen, skjut! Oh my god, det här är jobbigt. Vi ska se nu, kom igen. Boom! Man missar ju också hela tiden. Det är det som är det dumma. Okej, boom! Så där fick jag den. Och så tar vi nästa. Nej, jag vill inte ta honom. Okej, nästa. Bra. Boom. Gött. Och så tar vi nästa. Let's go. Där har vi honom. Så. Och så den sista då. Kom igen. Boom. Gött. Ja, då kan vi göra en riddare ser det ut som, va? Jag tror det. Eller en rustning eller vad man ska säga. Ja. Då går han långsamt till den här saken då. Antar att han ska... Ja, precis. Snurra på den. Då borde ju kanske vattnet där borta sluta pumpas ut. Oh shit. Ja, det funkade. Gött. Det var ju smidigt. Ja, då stiger vi väl in. Men, man kunde ju fått de där pengarna där uppe, ja. Om man stod på de här när det lyftes upp. Men det hann jag inte komma på. Ja, vi går in här nu i alla fall då. Det är väl bara öppna upp. Vi är ju Goyle just nu liksom. Eller är vi Goyle? Står det inte vad vi heter? Eller? Vänta, Ron det står bara Slytherin disguise, okej. Ja, jag är väl Goyle och han är Crab, tror jag. Men vi går in i alla fall. Nu ska vi se nu, är vi nog inne i uppehållsrummet då. Och Malfoy går ner där, ser det ut som va? Oj. Han tar bort ögonen från ormen. Okej. Och satte de där, jaha. Varför? Eller bara för att ingen annan ska kunna komma in där kanske? Så är det nog. Okej. Vad var vi nu? Slytherin dressing, eller vad stod det? Slytherin room eller någonting. Ja, vi kan i alla fall fixa de här lamporna då. Så får vi förmodligen någonting till slut. Vänta lite nu. Det är blå, det stod ju 2 av 6 där i blå text. Betyder det att det är Ravenclaw cresten då man får kanske? Så kan det nog vara faktiskt. Vi kan göra så här då. Jag vet inte vad som händer riktigt. Vi får lite... Jag tror vi kan göra en tavla av detta faktiskt. Om jag inte minns fel. Ja, det ser ut att bli det kanske. Jo, det blir det. Då ska vi se. Tjena. Vad har du att säga? Han skjuter. Oj! Nice, han räddar honom. Perfekt.
Jag vet inte hur han kom upp på de glasen där, men det behöver vi inte veta. Då ska vi se, vi kan göra sådär. 4 av 6. Vi har ju nästan True Wizard, men det är en liten bit kvar faktiskt. Vi kan nog stötta här, precis. Boink. Gött. Och här kanske vi också kan stötta, men det har vi ingen användning av. All right. Då ska vi se. Vad händer med stolarna egentligen? Ja. Vänta, är det typ vatten här? Wow. Det har inte jag sett innan. Det är ju vatten utanför här. Och så simmar det runt grejer och skit. Det är ju lite weird alltså. Är det vatten här med? Nej. Bara massa målningar typ. Det är lite läskigt ändå typ. Ja. Här har vi ögonen, men vi måste väl göra någonting åt det antar jag. Vi kan göra sådär. Få lite pengar. Och så kan vi även... där räddar vi någon eller? Jag vet inte. Ja. Sådär gör vi. Vi kan göra så här med lamporna igen. Kolla vad som simmar där. Det är ju massa djur och skit. Det är ju... kolla. Ja, det var en sköldpadda. Så gör vi så här också med den sista då. Sådär. Får vi... ja, precis. Ravenclaw. Gött. Här har vi en fisk. Det är ju intressant. Varför är den där? Ja, det vet man inte. Vi kan väl använda... eller fisk... vad gör fisken? Den går bort själv hit. Vi kan så. Boom. Det ligger en dödskalle här. Shit, vad weird. Ja. Vi lägger in fisken här. Oj, inte den. Inte den fisken. Så, denna fisken. Och så lägger vi den där, precis. Då kan vi lyfta upp denna. Och så kan vi väl plocka bort ögonen från den. Så där ja. Perfekt. Ja. Jag antar att vi ska så då, eller? Måste vi skjuta den? Nej. Det behövdes inte ens. Okej, där kommer den upp igen. Nu ska vi se vad som är på kvasten där egentligen. Är det den där Slytherin? Nej, det är ju han själv. Ja. Oh shit, nu håller den här förtrollningen på att försvinna. Då måste vi sticka så snabbt. Hej då, Malfoy, hej då. Och där kommer en spindel. 2 spindlar till och med. 3 spindlar, oj. Ja, det var ju märkligt. Men level complete. Vi fick 2 crests. Ravenclaw och Hufflepuff. Nice. Jag tror inte vi fick True Wizard tyvärr. Men ja, 82%. Ganska nära ändå. Inte jättelångt ifrån så liksom. 20 000 studs. Ja, det är väl hyfsat bra ändå. Vi fick... vi räddade faktiskt en student. Det var ju duktigt av oss. Det var bra. Och så fick vi väl 2 goldbricks då antar jag. Jag tror det. Precis. Då så. Så vi sticker väl tillbaka till läckande kitten. Och så avslutar vi efter det då. Ska bara loada här. Det är ju en gammal klassiker liksom. Måste ju ladda in allting här. Men... i nästa avsnitt så ska vi förmodligen ta en titt på vad det här med spindlarna har att göra med. För det, ni såg lite spindlar på slutet liksom. Det är ju någonting med det liksom. Så det ska vi nog ta reda på i nästa avsnitt förmodligen. Jag är inte helt säker på det, men jag tror det. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så då bara ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så hej då!